Kedjan handlar om att länka texten till tidigare kunskaper. Givetvis vill du inte bara förstå en text som du läser. Du vill ju även minnas den. Det handlar om att du ska koda in texten från arbetsminnet till långtidsminnet, det vill säga lagra informationen. Kedjan i lässtrategierna hjälper dig att koda in texten i långtidsminnet. När du jobbar med ett testbaserat lärande och sammanfattar det utan att titta i texten, börjar du på din minnesinkodning och kanske börjar du redan då att koppla ihop det du läste med sånt du redan kan. För att inse hur viktigt det är att jobba med kedjan i lässtrategierna och göra kopplingar behöver du förstå hur hjärnan lagrar ny information. Hjärnan kopplar nämligen alltid ihop det som är nytt med något du redan kan. Du lär dig alltså genom sammanhang. Det går liksom inte att tänka på en sak utan att det dyker upp en koppling, även om du inte är medveten om det. Prova med följande lilla övning. När jag säger ett ord så ska du skriva ner det första du kommer att tänka på när du hör det ordet. Är du med? Här kommer orden. Sol. Katt. Tomte. Lärare. Raket. Märkte du att du fick en koppling till något annat så fort du hörde orden? På samma sätt kommer alla att tänka på samma ord om jag säger klara, färdiga. Om du känner lukten av en viss maträtt kommer du att tänka på en massa minnen som är kopplade till den doften. På samma sätt som en låt du hör på radion sätter igång kopplingar till andra minnen. Det är det som också gör att det är lättare att lära sig mer om ett ämne där du redan kan mycket. Om du redan kan mycket om fotboll har du redan ett stort antal länkar mellan en mängd hjärnceller. Tänk dig stora nätverk av hjärnceller som är aktiva. Då blir det också ganska enkelt att koppla in ny information och aktivera nya hjärnceller i redan aktiva nätverk. Du kan tänka dig att det är som krokar att hänga upp ny kunskap på. Finns det många aktiva nätverk är det lätt att koppla ihop den nya informationen med tidigare minnen. När du däremot ska läsa om ett helt nytt ämne där du inte har några förkunskaper och inte kan något sedan tidigare, finns det få eller inga aktiva nätverk av hjärnceller. Då blir det såklart svårare att koppla ihop den nya informationen med något du redan kan. Du behöver alltså hitta något du redan kan eller känner till för att den nya informationen ska kunna kopplas ihop med något. Att läsa och minnas är definitivt en aktivitet som kräver en medveten ansträngning. Som du nu förstått måste du aktivt bearbeta och koppla den nya informationen för att minnas den. När du jobbar med kedjan så kan man säga att du processar och kodar in det lästa från arbetsminnet till långtidsminnet. Grundregeln är att ju mer aktivt du har processat informationen, bearbetat den och kopplat den, desto större är sannolikheten att du kommer att minnas den. Det är ju inte så konstigt. Om du läst en text om Mahatma Gandhi så kommer du minnas den bättre om du ägnar 20 minuter åt att diskutera den med dina kompisar än om du läser texten utan att tänka kring den. Kedjans strategier hjälper dig med att koppla och bearbeta texten så att den kodas in i långtidsminnet. Har du läst något annat som påminner om det som texten handlar om? Påminner texten om en film eller en serie du sett? Breddar texten dina tidigare kunskaper? Du har lärt dig ytterligare en trädart. Fördjupar texten dina tidigare kunskaper? Du har lärt dig mer om en trädart du redan kan. Ifrågasätter texten tidigare kunskaper? Det du kan om trädarten stämmer inte. Tänk också på att hjärnan älskar bilder och berättelser. Eftersom du minns i bilder är berättelse och bilder ett oslagbart verktyg för minnesinkodning. Försök att visualisera och skapa bilder av det du har läst. Engelskans "Do you see what I mean?" visar tydligt att synen hänger ihop med förståelsen. Förståelse och minne går hand i hand. När vi förstår något och ser det framför oss minns vi det bättre. I kombination med repetition, givetvis.